Väntat länge här. Ny frisyr. Den var fin. Vilket vackert guldörhänge. Tack, har jag ärvt av min kusin. Kul att se ja, dig. Ja, detsamma. Har du varit här förut? Ja, såg Hälsingland med mamma. Sparrisoppa? Den tog slut. Så berätta. Ja. Jag vill veta, Djurgården eller AIK, har du släktingar på Kreta? Nej, men i Skellefteå. Hmm. Lycklig barndom, många syskon, kristen eller ateist. Har du körkort, håller du sviskon, höger, vänster? Feminist. Hmm. Vad är dina framtidsplaner? Har du någon älskling som... Har du korsat oceaner och fått hjärtat krossat någon gång? Du är väldigt, väldigt härlig. Du är också ganska fin. Jag är långsint och besvärlig. Helt torsk på nikotin. Hur var du när du var liten? Var du kaxig eller blyg? Hur är det med självtilliten? Fick du höga slutbetyg? Fuskar du med källsortering? Umgås du med dina ex? Åsikter om könskvotering? När var sist du hade... Gud, vad händer? Hjälp, vad pågår? Det kan bli något stort det här. Det dyker upp så många frågor. Känns det så när man blir kär? Kan du snälla skicka bröden? Har du testat dig för HIV? Evridike, är du rädd för döden? Nej, men jag är rädd för att inte känna liv. Kan väl hända att du stör i mitt skyddade kryp in. Men jag är inte så skör, inte gjord av porslin. Vad fint har du. Så du kan väl stanna kvar även om jag inte vill. Åh, du har piano, jag älskar piano. Shit. Strör du salt i mina sår, ska jag vakna till. Kom in till mig och stör mig, för jag vill känna liv. Öppna dörren och förstör mig, för jag vill känna liv. Och säger du något viktigt, så säg det oförsiktigt. Bara det berör mig. Det är stökigt i mitt rum, lätt att trampa på en törn. Är det din stol eller? Gammalt bråte ligger dum som jag sopat in i hörn. Tycker egentligen att den är mycket bättre där. Här är tjockt av damm från förr. Hallå. Här är sällan genomblåst. Om du knackar på min dörr kan den gå i lås. Kom in till mig och stör mig, för jag vill känna liv. Känna liv. Öppna dörren och förstör. Jag vill känna. Säger du något viktigt, så säg det oförsiktigt. Bara det berör mig. Hellre kaos än ingenting. Hellre värre bråte här och nu. Hellre ord som lämnar sting. Hellre du är min tand. Jag vill känna. Så säger du något viktigt, så säg det oförsiktigt.